Just nu hör många av sig till oss och ställer frågor om fjärruppkoppling via 4G. Det handlar ofta om att man behöver skicka ut routrar till olika ställen där man inte har möjlighet att vara på plats och göra en installation eller konfiguration. Utan man kanske behöver hjälp av en person som inte har så stor erfarenhet att installera och konfigurera en router. Med hjälp av en router som till exempel den här 4G-routern så kan vi tillsammans skapa en konfigurationsprofil. Och första gången den här routern kopplar upp sig mot mobilnäten så kommer den att hämta in konfigurationsfilen. Varje dag så installeras åtskilliga routrar med hjälp av de här funktionerna. Det kan vara allt från en sjuksköterska till en driftstekniker som installerar en router som sedan hämtar inställningarna från våran molntjänst. Om du har behov att installera ett större antal routrar och göra den här typen av inställningar automatiskt, då kontaktar du oss så ska vi hjälpa dig att sätta upp en konfigurationsprofil som din router kan hämta automatiskt när en spänning sätts. För mer info så titta in på vår hemsida www.induo.com eller ring oss på 08 659 43 00. Tack och hej!